Det är onsdag och jag sitter med ingen mindre än Johan Nilke, förvaltare på Landebo. Kul att se dig igen, Johan. Detsamma, jättekul. Vi ska prata lite rapportsignaler, lite flöden, lite allt möjligt. Men vi börjar med, vad ska man säga, rapportperioden. Hur skulle du sammanfatta den ur ditt perspektiv så här långt? Det har ju varit en, tycker jag, bra siffror. Lite ljummare mottagande, lite fortsatt volatilt på börserna, vilket vi inte minst såg igår när det föll tillbaka i USA. Men hur skulle du vilja sammanfatta de här veckorna? Nej, men alltså, rapporterna i sig är ju nästan så bra det kan bli. Alltså, det är ju tidigare sett att marginaler har varit väldigt bra på grund av att man tar ner kostnader på grund av att man inte reser och andra coronakopplade kostnader. Men nu såg man även topline komma upp på många bolag. Så att, alltså, det var ju fantastiskt bra rapporter nästan över hela linjen, i varje fall inom våra områden. Men som sagt, som du säger, lite ljummet mottagande. Du får inte betalt riktigt för om du slår, kommer in bättre än estimaten, men du straffas ganska hårt om du kommer in sämre. Det känns som du behöver komma in rejält mycket bättre, samtidigt som börsen, den är ju lite sådär på helspänn, kan jag känna. Ja, men jag jämför nästan med den senaste tiden varit lite så här. Som när det är ett vindvrid på havet, liksom, att man vet inte riktigt var man är på väg och det fladdrar liksom i seglarna, och sen innan man skotar hem och väljer riktning så får tryck i seglarna igen. Så lite så det känns liksom, på sista tiden. Och det är ju inte så konstigt, för det är väldigt många parametrar som är röriga och osäkra. Inte minst med pandemin, men det är komponentbrist och liknande. Och det här med ränteoron och så. Så att bolagen i sig har ju till och med svårt att komma med prognoser. Och många väljer att inte lämna några prognoser. Just på grund av att det är en sån osäkerhet i de kommande kvartalen. Och då är också det här med, jag upplever det som att det är väldigt flödesstyrt. Vi har sett, som sagt, bolag som har kommit in med väldigt starka rapporter men ändå har straffat. Så vi kan väl titta på den här grafen som visar just hur det har sett ut i år mellan value och momentum. Det här har ju varit ett tema ända sedan Pfizer kom med sitt vaccinbesked i november. Men här ser man ju verkligen vad som styr börsen just nu. Ja, men vi har haft en jättelång period egentligen, tycker jag, med just flödesstyrd utveckling på börsen. Och det är mycket prat om just teman eller geografier eller sektorer. Men, eller framförallt är det ju teman eller faktorer som på den här grafen då, att vi har haft momentum som har egentligen varit under en längre period varit den bästa taktiken liksom på börsen. Men sen i år då började vi ju se att value kommer tillbaka och både growth och momentum har backat tillbaka. Men sen har vi sett det där skifta igen. Så vi har sett rotationer fram och tillbaka i takt med att det här med ränte och, eller inflationsoro och ränteoron, räntehöjningar är på tapeten. Så det här har liksom skiftat fram och tillbaka, och det är väl lite det som vi pratade om alldeles nyss, just det här. Var är vi på väg? Och en annan sak som mitt intryck när jag pratar med förvaltare de senaste veckorna, det är att, om jag ska generalisera, det är så att de knappt har tid att läsa rapporterna, för de enda de har tid att läsa just nu, det är alla IPO-prospekt som kommer ut. Det är liksom ett tryck som de knappt har sett tidigare. Håller du med om det? Jag har inte varit med om det tidigare. Det är ett otroligt tryck, och det kommer in väldigt många IPO-er, och man undrar nästan lite grann hur hinner ECM liksom korpfirmorna med där att verkligen göra en del på alla de här som kommer in. Och det kommer in mindre bolag till First North och Euronext Growth i Norge, och det är väl frågan om det kanske är helt sunt med det trycket på så pass många små bolag samtidigt, och om alla de här egentligen är börsfähiga. Vad är din känsla när du läser de här prospekten? Känner du att det har smugit sig in lite mera, vad ska man säga, sämre kvalitet, för att uttrycka sig? Ja, och jag vill vara tydlig med att vi älskar ju när det kommer nya bolag till börsen, så det är inte det. Vi vill hinna med och titta på alla bolag som kommer, och det försöker vi göra. Och vi har en slide på alla våra förvaltarmöten här som med alla processer som vi tittar på just nu, och teckensnittet på den där blir bara mindre och mindre och mindre. Det är väldigt många just nu. Nej, men jag,
man ska väl vara lite mer noggrann när man tittar på de här just nu som kommer ut och se verkligen. För det går ganska snabbt och det är ibland lite bristfällig information och kring de här. Så att jag tycker man ska vara lite försiktig. Och dessutom då avslutningsvis innan vi går in på och pratar rapportsignaler så har vi den här klassiska säsongsläget som vi är inne i nu. Det här klassiska uttrycket sell in May. Och om man tittar på den här grafen så ser det ut som att det är så man ska agera. Eller det kanske skapar en på börsen. Ja, men det här är ju någonting som egentligen det är en gammal sanning eller en gammal statistik som visar då att ja, men jag vet inte om det är så många som verkligen följer den, men det visar ändå att vi har den sämsta utvecklingen på börsen i maj. Egentligen historiskt, och det här visar väl sedan 50-talet om jag minns rätt. Och det kan ju ha olika förklaringar kring det här, men det är en förklaring är att det ska vara ett skattetryck, eller man ska betala in skatten i USA under den här månaden som många säljer av där, och det är capital gain-skatten, och det kan ju vara ganska stort tryck på det i år. Men man har också sett historiskt liksom att första utflödesmånaden på åren är oftast i maj. Mm. Sen vet jag inte hur mycket man ska lägga in i det här, men det är mer en rolig anekdot att ha med sig. Det kan vara med att ta med. Så kan det ju vara så nu i pandemins tecken också när vi vaccinerar oss. Det öppnar ju upp fler och fler marknader. Vi kommer väl komma in på det lite senare, men just att folk kanske kommer konsumera mer snarare än att spara kommande tiden. Men det får vi se. Vi får se om det blir någon post-corona-eufori här nu närmsta månaderna. Du, jag tänkte vi ska titta på några rapporter som har kommit. Vi ska inte prata kanske så mycket om rapporter och kursreaktioner utan signaler som du har hittat i en handfull rapporter som är viktiga att ta med sig framöver. Vi börjar med HMS Network som kom med en omvänd vinstvarning. Men du har en graf som visar på orderingången och den betydande tillväxten som de hade. Och vad säger den egentligen? Ja, nej men det är som sagt, det här kom ju för ett bra tag sedan HMS omvända vinstvarning och så kom de med rapport nyligen och det var ju ingen överraskning då när siffrorna var mest kända. Men det som är intressant det är ju just tecknena på hur det ser ut i industrin. De levererar ju in till tillverkningsindustri egentligen, uppkoppling till robotar eller liknande. Mm. Och där ser man liksom att elbilstillverkningen i Europa går starkt, det är asiatiska robottillverkare går starkt, det är vindkraft i Kina, det är några sådana saker som där, liksom, där man bygger upp kapacitet, vilket är intressant att se. Och inte minst i sig också att det finns en generell automatisering av produktionslinor, vilket efter corona såklart vill man ju försöka automatisera det mesta. Det är ju intressant att se att det faktiskt nu börjar bli kapacitetsuppbyggnad. En signal på kanske att återhämtningen är ganska bred med andra ord. Det är inte bara liksom att det är bra för HMS utan det här vittnar om att det är en bred återhämtning. Ja. Ja, sen är det en viss del lageruppbyggnad också i de här siffrorna. Men det stora hela ser det ju väldigt, väldigt starkt ut så. Nästa signal kommer från CTT som bland annat är underleverantör till flygindustrin, eller hur? Och de har en graf som de hade med sig som visar just på också en återhämtning. Det ser ut som att det tar fart inom flygindustrin, det blir lite hårdvarufokus här nu på de här två första bolagen just. Och det kanske är deras tur nu och ta över stafettpinnen från ganska högt värderade SaaS-bolag och liknande. Men och sen så ska jag säga, det är också CTTs resultat var väl ingenting och liksom, rapport var väl inget att skryta med. Det fortsätter vara jättesvagt för dem. Så det är inte det vi ska prata om utan det de hade med ju, och det är väl kanske många i Sverige och Europa som kanske missar att flygningar i Asien eller i Kina framförallt är ju nästan uppe på nivåer som det var innan corona. Och i USA är vi uppe på 70%+ av vad det var innan corona. Och det är antalet flygningar då, så att de kanske inte är fulla alla flyg, men det börjar ju se ganska bra ut på den fronten. Och man har även sett liksom beläggningen på hotell i USA är uppe på över 80% av vad det var innan corona.
Och vi börjar väl se signaler på bokningslägena även i Europa att det börjar bokas längre fram ganska ordentligt, om jag förstått det rätt. Exakt, jag såg statistik på antal sökningar på just flygningar i Europa har ju liksom bara gått rakt upp nu på sista månaden. Framförallt nere i Europa, i Frankrike och liknande, har varit helt dött. Så vi ser flera tecken på att det här nu börjar folk liksom komma tillbaka. Vi går över till USA och så tar vi då en riktig pandemivinnare, får man säga, och det är Netflix som har kommit med siffror under rapportperioden som visar lite grann på vad man kan förvänta sig kanske efter corona. Berätta. Ja, men det här är ju liksom samma tema fast omvänt, om man säger så. Det här är ju en som bolag som har fått en väldig boost av corona och har ju sett subscriberantalet öka kraftigt. Och nu såg vi här i senaste rapporten att det mattas, tillväxten mattas ordentligt. Och vi har sålt av den sista lilla skärvan Netflix vi hade och tycker vi liksom att ja, men dels har ju konkurrensen från Disney Plus och andra aktörer blir ganska stor. Man har svårt att producera innehåll under corona. Plus att människor, eller tittare har ju, man har ju tittat på det mesta. Abonnenterna har tittat på det mesta just nu. Så att man blir lite kanske lite fatig. Vad ska vi göra nu? Ja, plus att det börjar öppna upp så folk, ja men nu kanske det är dags att umgås. Så vi känner väl lite grann att, och den värderingen som det har varit ändå, så har vi successivt tagit ner och nu är den faktiskt helt ute. Så so, as good as it gets kanske. Ja, men det känns lite så. I varje fall en paus. Vi gillar ju fortfarande liksom bolaget och det är en fantastisk affärsmodell men, och bra content. Men det finns många andra där ute nu, helt klart. Vi avslutar med en annan positiv signal och kanske framförallt för om man tar bolag som Alphabet, Amazon, Facebook, och det är att annonseringen börjar komma tillbaka inom e-tjänster. Ja, exakt. Och det har man också sett. Och det är kopplat till det lite grann också vi pratade om CTT där med flygningar. Och det resandet och sökningar efter just flyg, boende, liknande. Och där har ju Alphabet gynnats med sin söktjänst Google. Då, som, där vi har sett en otrolig ökning i annonseringen. Eller dels sett ökning i sökningar. Det när folk ska gå ut nu och börja besöka restauranger eller butiker eller vad man nu gör, så vill man söka och kolla om det är öppet och då använder man Google och det gynnar dem. Plus att annonsörer då för fysiska butiker eller vad nu produkter eller resor och liknande ökar också. Mm. Jag vet inte om man har tänkt på det, men man ser väldigt mycket mer reklam och annonser för resor nu på sistone i sina flöden. Och det här gynnar ju också Google för att priserna på annonserna går upp i och med att konkurrensen om platserna ökar. Och det här gynnar även då Facebook och till viss del Amazon också. För Amazons annonsdel ökar ju också kraftigt. Även deras andra delar, e-handeln och molntjänsterna går ju bra. Så signaler om att vi närmar oss någon form av normalisering helt klart i många av de här graferna. Ja, det tycker jag. Avslutningsvis, Johan, när du inte tittar på IPO-er, har ni varit speciellt aktiva under rapportperioden? Du nämnde lite grann att ni har liksom sålt av sista skärvan i Netflix och så vidare. Har ni varit aktiva på de här stora rörelserna vi har sett? Men vi oftast är vi ju väldigt långsiktiga och har ganska låg omsättningshastighet i fonden. Men under såna här perioder så blir det ändå lite mer handel när det är stora rörelser. Som jag nämnde, vi sålde av Netflix. Vi har hunnit både sälja och köpa tillbaka lite Sinch under den här perioden. Som ju kom med en rapport som var svagare på marginalen. Men det var en bra rapport. Det var en jättebra rapport tycker jag. Fast, det var väl så att marknadens förväntningar låg ju ganska högt och marginalen kom in svagare. Men det är ju mixeffekter. Man har ju gjort förvärv i Indien som har en högre tillväxt med lägre marginal. Man har också sagt tidigare att man investerar i tillväxt framåt.
Och sen också en spännande nu är ju liksom, på stämman har man sökt om att få göra en betydligt större emission än vad man gjort tidigare, vilket kan vara intressant att titta lite närmare på om den röstas igenom. Så att förvärv på gång igen då? Kan man ja, men det är väl inte helt omöjligt då om man söker en större mandat än tidigare. Sen tycker vi det är spännande också att lilla bolaget med mikrosystemation eller microsystemation har det hänt lite saker i på sista tiden. Det har kommit in lite nya ägare som har tagit över då Tjärnbergs, ordförandens A-aktier. Och det där bolaget har varit stått lite stå i de senaste 3 åren eller ett par år. Det är spännande att se vad som händer där, och aktiekursen reagerade ju starkt på det. Spännande, väldigt bra signaler. Jag tar med mig det och känner mig lite mer optimistisk inför framtiden, helt klart, när jag ser dem. Johan Ilke, alltid kul att snacka med er. Ha en fortsatt bra dag. Tack, detsamma.